Vad i all sin dar har tagit åt Ida? De åternått och vinkade inte ens farväl. Jag begriper ingenting. Det hade aldrig varit någon dess like. Det var fruktansvärt. Ja. Ensam sitter jag nu på min lilla kammare och läs alldeles våtligt efter Ida.
Nog minns jag som igår när Ida kom ut hit. Det var när vi sådde vårrågen och göken lullade i stuthagen. Nu är det så att gossarna är ute efter strömming till skäret. Ja, jag skulle inte så mycket fråga Ettert om inte Ida hade rest sin väg och inte ville hälsa efter sig från ångbåten som professorn gjorde från akterdäcket när båten kom till udden. Det är tomt som ett hål efter Ida ikväll. Och det vållar mest av allt att sorgen är tung. Då om sistens på slotterdansen minns Ida vad Ida lovade. Jag minns det nog som om jag hade skrivit upp det. Men jag är i stånd till att hålla vad jag lovar som inte alla är i stånd till. Men det är ditt samma det, och jag frågar icke så noga efter hur människor är mot mig. Men den jag håller av, den glömmer jag icke. Det ska jag säga. När jag tänker hur Ida nu går ensam i den villande stan och icke mer har en stödjande hand som kan vända faran och frestelsen från Ida. När jag tänker på alla de syndfulla tillfällen till fall och fördärv som gör vägen bred och foten lätt, så känner jag ett stygn i mitt hjärta. Jag känner det som om jag gjort orätt inför Gud och människor, att jag lämnat Ida i syndens gard. Jag ville vara som en far för Ida, och Ida skulle ha tryggat sig till gamle Karlsson som till en riktig far. En far som alltid har överseende och förlåter sig i hjärtat och på läpparna. Vem vet hur länge gamle Karlsson får vandra här? Vem har sett om hans dagar är räknade som vattendropparna i sjön eller stjärnorna i luften? Kanske innan man vet ordet av ligger han där som torrt hö. Då kanske någon vill gräva upp honom ur mullen, som nu inte tror det, men vi ska hoppas och bedja att han får leva den dag då blomstren slår ut på marken och turturduvan hörs i vårt land. Då är det en ljuvlig tid för många som nu klagar och suckar och med psalmisten ville sjunga. De boningar i öknen är också feta, så att de drypa och högarna är lustiga, och jordmarken är full med får. Och i dalarna står tjockt med säd, så att man glädjes därvid och sjunger. P.S. Ida, hon ska akta sig för Berns salong och Blanks kaffe sin. För professorn sa att alla ungherrarna i Stockholm är infugerade. Norman också på beväringen i fjol. D.S.
Jag ser att man behöver det. Ja, det var jämnt gå där, säger jag. Får saker ombord på båten. Ja, han får väl vila nu. Men det var fasligt vad det blåser ikväll. Och det blåser från ost. Får se hur gossarna sköter sig på sjön i natt. Ja, se vädret, det kan inte på det, säger. Men i nästa vecka då får du alltid bra väder, säger. För då ska jag ta sumpen och se väl in till fiskköpart. Ja, ska jag gasa det? Ja, jag måste ta det via honom. Jag tycker inte att pojkarna får rätt pris på fisken, säger. Det är något fel någonstans. Karlsson är väl så god och hälsa på professor, så kan jag tänka. Ja, det om jag får tid, det vill säga. Karlsson är tydliga människor, var de i alla fall. Vill inte Karlsson ta en hand? Ja, tack. Ja, då var de det alltid. Ja, det kommer nog tillbaks till nästa sommar, det skulle jag tro. Ja, åtminstone om en får höra vad Ida sa. Jag trodde det var slut mellan oss och Ida. Nej, Jussus, inte. Det är långt kvar det, så. Ska ni gifta er då? Måste väl det. Ska väl höra mig för om kondition först bara. Han tänker gå ifrån oss då. Ja, någon måste väl det. Jag går här och slita och släpa ut sig för andra dagar. Det är ingen lust till inte så. Jaha, se Klara. Jaha, är ni mörkrädda nu i afton när pojkarna ute på skäret och fiskar sig? Ni kanske vill att jag ska komma in och hålla dem sällskap? Ja, det behövs inte. Behövs? Vad vet du vad jag behöver? Så, var inte Ida gått något honom? Jag hörde en fågel som sjöng att han fick lov att ta till hjälp, ja. Sann ut som vi får främma. Klara, ge mig min kyta så ska jag gå ut och se efter vem det kan vara. Ja, tack ska du ha. Vem där? Pastor, hela helvetes vägen. Jag har fått det jävla... Ja, men just, det är någon pastor. Vill du något tak? Jesu namn, gör det ut i det här vädret, va? Vad har han gjort av sumpen? Ja, Robert, så har han en sumpen. Men pastorn, gör ni det lite välkommen ska han vara. Ja, tack. Men vad gör pastorn ut i det här vädret? Ja, jag var på väg till stan med fisk. När den där förre mannen, när stormen kommer rasande. Och varenda jävel var ute och ner och han levande i vattnet. Men, välkommen in i stugan. Ja, tack. Här ska han se er. Ställer fast om jag håller den här stora åken så får han ta ylletröjan istället. Stöna och kaffe och bränn lite fastor. Hur är det med pastorn ikväll? Han är inte riktigt rask tror jag. Jag tror inte han är riktigt nykter. Servera kaffe. Ja. Här ska han få... Vad är det här med häftig dräng? Ja, förlåt. Ska jag få en kopp kaffe? Ja, drängjävel! Inte om jag är bra med för detta. Men snälla, pastorn! Vet du vem det är? Ja, jag är...
Kom här nu bara. Hjälpa till. Ja, har ni skötaren? Ja, och alla valperna med. Det kunde ingen tro i morse vid sextiden att det skulle bli storm för natten. Och jag känner Gusten, han skulle hellre gå till botten än han lät garnen ligga på grynnan i natt. Åh, han reder sig nog. Säg inte det. Det är stor sak i garnen och nog många pengar också. Men bara Gusten kommer väl ifrån saken, sa. Ja. Han är väl inte så dum så han går och tar upp när hela sjön ligger på. Jo, det är just vad han är, Nisse. Ja, då kan inte ens själva fan hjälpa honom. Ja. Förresten så fiskar det bra. Ja, vi var ju totalt och kom häromdagen med 6 varv och fick 18 valar. Ja. Vad fint, något så när då? Fet som smör. Men vad är det jag hör, madame? Vad är det för prat som löper åt henne att de ska gifta oss? Är det sant det? Först i alla mina dagar, säger man det? Ja. Ja, det är nog vodligt vad folk kan ställa till och prata den värsta. Men det är inte för när, men när det dräcker, som man säger, så är det väl synd om gossen. Det är väl inte synd om gossen heller. Sämre styrfara har väl många fått i alla fall. Ja, det är så på den rang kan jag höra. Brinner det så fatligt, din gamla kröpse? Köttet vill ha sitt och polen sitter där. Du flyttar det, flicka! Vill inte fasta någon så god utan hand? Jo, tack, madame, som är så snäll och god. Jag tänker att du skulle ta och bädda åt mig snart. Ja, Lotte, du får genast bädda av pastorn in i kammaren. Karlsson får sova i köket. Pastor lilla, får vi inte ett litet ord i aftons innan vi går till sex? Ja. Tänk på gumman och hennes lille gosse som är ute på sjön. Ja, boka ligger i matväskan. Pastor, lilla boken är där nu. Ja, det är bra, det är bra. Nej, det här går aldrig väl. Pastorn är sömnig och måste gå och lägga sig. Vad i herrans namn ska vi ta oss till för att få honom i säng? Pastorn, jag tror jag är nöjd. Karlsson, ge till här. Ja, kom här, pastor. Jag tror fan. Nej, men akta sig, Karlsson, han slåss. Ge honom en kudde bara. Släng en täcke över honom och ge honom vatten också. Han brukar bli törstig framåt morgonen. Vart jag än går. Ja, vadå? Ja,
välsignade pratet om att vi ska gå och gifta oss. Det där pratet har vi hört så länge nu. Och vad ska han med en gammal kärring som jag? Ja, valden anbelangar så det är ingen fara med den saken. Ja, det ska jag säga. Skulle jag någon gång gå och stå och gifta mig, då blir det inte med någon ung flicka inte som ingenting vet och ingenting kan inte. Nej. Men Ida då? Ska det inte bli allvar mellan honom och Ida längre? Äsch! Ida, hon är ju våklig och... Nej, det blir inget utav det inte. Nej, det ska jag säga, moster kär i mina fyra ögonen. Skulle jag någon gång stå och gifta mig, då blir det med någon kvinna där, så. Som har det rätta sinnelaget, så, som inte bryr sig om grannekläs, klätraser och pengar, inte mig. Men Karlsson, då måste jag ju fråga. Vad skulle han säga om vi skulle ha vårt tillsammans? Jag behöver någon som står vid min sida och hjälper på. Och Gusten, han är inte karl nog att ta över gården. Och han vill väl ha något eget någon gång? Ja, jo. Det kommer inte på fråga. Det, Nej, de skulle bara säga att jag tagit henne för pengar. Och ja, Gusten, han skulle inte begå han inte. Nej, låt folk prata. Det gör de ju ändå. Men Karlsson, jag ser inga hinder mellan oss. Ser du eller... Har han något emot mig, kanske? Nej, det är inte så. Det ska jag säga honom mellan fyra ögonen. Att jag kan nog vara så golig som en annan flicka när vi ska mellan stan. Jag floden hade ingenting att klaga på. Men om man vill så kan vi ju försöka innan vi bestämmer oss. Nej, det var inte behövt, det är inte så... Ja, men å andra sidan är det nu sed och bruk på orten, så... Ja, då vill ju inte jag vara den som bryter gamla seder, inte! Ja, men det var så bra! Ja! Vad säger jag, lumpsamlaren redan kommer? Han brukar inte visa sig först i nyåret. Inte med lumpsamlaren inte. Nej, det är bara Ljungqvisten här som vill skoja till det, inte med Karlsson. Samlat ihop lite minnen där Frida. Nu är det slut om emellan. Jag är inte en härlig och pentil. Jag ser Karlsson, han är en jäkig på att kunna snurra. Ja, det är ingen dålig smörjare. Hummer och saliner och porter och champagne. Hur mycket har det även kostat? Det har han inte på att göra det. Så. Nej, men du kan ge den på att bry mig om var pengarna kommer ifrån. Ja, se det ska jag tala om att inte tänka att tala om det för en liten snorvagn som du inte. Ja, det blir väl inte så mycket att redovisa heller. Hans rykte är inte så smickrande. Ett bortkörd från tre gårdar. Ställt i ting. Ja, utbördigt dessutom. Här har han ingenting att hämta, begriper han det. Ja, och giftermålet det kan han glömma efter att jag har pratat med pastor. Gusten! Norman! Norman! Ja, det är inte som det verkar, inte så. Norman! Lugna sig för jag pratar med. Norman! Som får en sån knöl till styrfar. Och inte kan komma hem till gården så länge han sitter där. Ja, så det kan du inte göra mycket åt, förstår du Gusten. Men...
Du ska gå ta båten och åka hem imorgon och vara med på bröllopet. Nej, det blir ingenting av med det. Hör du, Gusten? Det är fegt, förstår du? Och gå undan med sån där knölföda. Ja, jag tror jag vet ett sätt som du kan förarga honom på. Och hur skulle det gå till? Jo, du kommer hem strax efter bröllopet. Och så säger du att han blivit uppehållen på sjön. Ja. Och så tar vi och super honom full så han inte kommer i brudsäng. Den mår du. Ja. Skål för dig, Gusten. Skål. Och så ser vi till att raljera med honom. Ja. Ordentligt. Jag säger att jag fiskar. Ja, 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 ja.
Ja, och det är inte svenskt, men det kanske inte är det bästa. Ja, Åskens. Jag säger att jag fiskar. Jag fiskar. Jag fiskar. Ja, jag fryser. Ja, det är kallt i Norden. Ja, ursäkta mig, mina herrar. Jaha, då vill jag meddela att vi är då redo för den heliga akten. Ja. Vi letar bara efter Gusten. Ja. Vi vet inte riktigt, men vi lugnar av oss. Gusten! Ja, jag vet nog var han är. Ja. Han har varit utsyn ute på norskiga. Och han har tydligen någon svinhäls med. Ja, man har råkat i dåligt sällskap och så. Och inte håller sig hemma. Han har nog verklig folk. Ja. Sällskap har hållit sig till. Jo, visst. Ja, det är inte mycket att göra åt. Ja, vad säger man då? Ska vi dra stopp eller ska vi byta? Ja, det är väl lika bra att börja. Ja, det tycker jag. Nej, förresten, jag ångrar mig. Jag vill att ni väntar ifall... Då lugnar vi upp oss igen allihop. Då ska vi leta efter Gusten igen. Ja, vi ser en avgång. Jag ber om ursäkt för oss. Ja, men jag väntar för alldeles. Men då har han inte kommit nu, så kommer han mig. Dyre Krist, äktenskapet är av Gud själv instiftat. Underbara är dina verk. Herre vår Gud, underbart har du skapat man och kvinna. Av din kärlek lever vi. Dig vill vi prisa för livet som oupphörligt förnyas. Inför Guds ansikte är vi samlade till vigsel. Anna Eva Flod och... Johannes Edvard Karlsson! Vem fan är det som gör det? Jag skulle precis fråga detsamma! Vad? Är det du som ställer till spektakel? Förslag! Kan du vara där? Nej, det var väl lätt! Han producerar efter det, sa han. Fint! Tack för att du gjorde det! Inför Gud och i denna församling, dessa vittnes närvaro, frågar jag dig, Johannes Edvard Karlsson, vill du ta Anna Evas Flod till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja! Inför Gud och i denna församling, dessa vittnes närvaro, frågar jag dig, Anna Eva Flod, vill du ta Johannes Edvard Karlsson till din man och älska honom i nöd och lust? Ja! Vi har nu ingått äktenskap med varann och bekräftat detta inför Gud. Ni är nu man och hustru. Må Herren vara med er och leda er i sin sanning, nu och alltid. Amen. Amen. Ja. Tack ska du ha, pastor. Tack så mycket. Ja, jag har vatten. Tack så mycket. Ja, det är så mycket. Ja, tack så mycket. Ja, har vi här. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack snälla. Tackar jag. Tack så mycket. Tackar jag. Ja, pastor Åström är det mycket din skurkyrka. Nej, det kan man ju inte säga. Utan den är nattvardsgudstjänst. Får vi aldrig se på professor i kyrkan? Nej, jag kan inte se vad mycket, för jag kan inte. Kan inte, hur så? Jag spyr av denna natt. Karlsson, ja. Du som har varit kolporterad, det för slags? Ja, samma ord som fast. Det är Guds ord. Ja, det är grabbar, har ni hört talas om den där kolporteraren som grasserar omkring nu? Så
som vill lära bönder och göra barn. Ja, skål, fast vill lära farsen och trådar. Ja, det kan väl aldrig vara. Röskar på rågen och den här rågen utan. Ja, skål, pastor! Vad är det för råd? Men vi har liksom lite gemensamt. Jag spelar ju också fast på mitt sätt förstås. Nej, du står inte här och oförskämd och skräddar mig. Far åt helvete med sig. Ja. Den har jag köpt hos Hirschen, den har kostat mig 10 extaler. Aha, ser sjön. Sista gällan har någon förstå sig på, det är något annat, det är de här jävla bondvassarna. Ja, sparka! Nej, stå inte och sup sig full inte, han ska ju spela på festen. Wapsi, ett han inte stöper mer. Ja, har du inte bjudit på sypa kanske? Eller är du snarlig skillnad? Ja, men för att ta det här i sig! Ta det lugnt, alla! Då går du på sypa, va? Ja. Lite nojen. Ja. Ta tag i skräck! Få er ut skräck! Ja, jag vill om ursäkt, säger han. Ja, skål, pastor! Skål, ja, skål, pastor! Skål, pastor! Ja. Skål! Ja, på skål. Oj. Nej, det är han som går, säger han. Skål, pastor! Skål! Men just det! Klara upplyst om att det ser tonen vid bivacken! Ja, säg till mig när han är inne, men inte för att han är riktigt inne! Ja, nu ska du få en skål, pastor! Ja, det går inte häftigt! Inte hans, pastor! Skål på sig! Skål, pastor! Skål! Oj. Välkommen, Gusten! Va? Slå i en sup åt Gusten. Ja. Ja, grattis, mor. Ja, skål då, Karlsson, och lycka till. Ja, tack. Skönt att se att han är här, men ja, han är ju trots allt förtjänad, men se, den som vet att ta Karlsson på det rätta sättet, han vet allt vad han har honom. Skål. Ja, nu för er här utan smörgåser allihop, ni står och kan, nej, nej, ja, ta på kaffe. Stoppa det, pastor! Vi kan ju inte börja utan honom. Och professor, bra lite färdig, det går inte an att börja. Jag tror att pastorn är bortvilse. Jaha, ja, det är annan del. Då ser jag inte vart pastorn är, säger jag. Han är bort på den här kämpen. Bara en gång i veckan! Bara en gång i veckan! Ursäkta mig, mina herrar! Ja, det, nu är det så att smörgåsarna, de står och kallar det här. Nej, du är till på Karlsson! Ja, men nu är det så av respekt för talande, så för församling, alltså. Om de kanske kunde mappa på det. Ja, det är det. Vi kommer strax! Vi kommer strax! Anna Eva, sen Stig Norman, vars ja, det kommer, känner jag. Ja, det var inte opassligt. Exakt. Ja. Jaha, då lyser vi upp allesammans här. Då är det så att då vill pastorn säga några ord till församlingen. Varsågod, pastor. Mina vänner. Vi har idag en glad fest att fira. Ja. Vars namn viker för skivan. Vars namn viker för skivan. Jag tror du skojar. Ja, nu är det nog så att pastorn har kanske blivit steget någonstans och blir kallig. Ja, han får nu gå och lägga sig. Jag är ett av
smörgåserna som är över här så det inte är kallt. Och kaffe och brännvin, så. Ja, Anna Eva. Jag tror vi ska ta och dansa bröllopsvalsen. Spela upp skrättan. Jag springer upp med först när vi har sig på pastor. Ja, det tar jag. Ja, det är bra, rapp. Ja, glugg, det är bra, så man är förkyld. Jag dricker mer eller mindre. Ja, han tål sig. Det är ju förkyld. Hoppas inte, det har varit dyrt det här, chef. Men det blir dyrt. Ja, jag är ändå en samsam med mig. Ja, jag lägger pengar. Ja! Ja, jo, men det var så. Ja! Jag är inte på kamp. Nej. Ja, men vi Anna, ja, vi måste ja. Hjälp mig med något. Vad ska vi kalla det? Nej, det är ja, ja, men han är ju. Han ska vara helt här. Ja, men vad händer in i kör? Gå du ut och sätt dig i köket. Jag tittar hos madame. Nej, det Rappen! Ja! Har du hittat? Nej, han hänger inte här! Men varenda in i helsike kan han ha vår fros. Didri! Om du går ner till båtrosen, ja, så går jag ner till lagen och säger ja! Jag går ner till ängeln och säger ja. Och du går in till professor! Professor! Ja! Vapen! Ja! Har du hit den? Nej, han var inte där! Han är inte riktigt självest det! Jag har ju vetat nästan överallt. Men det kan han ha lagt sig. Vi måste ändå se. Han springer före vapen! Vi måste se. Det är tjej. Ja, det är tjej. Nej. Nej, men Gud, se förbannat. Tror du inte han ligger här svinnet? Och stövla har han på sig också, den hården. Nej. Men vi måste ut den. Ja, vi får gå ut med han först. Ja, om han spänner för ett här, jag vet så hämtar jag skottkära. Ja. Ja. Jag tar emot dig. Släpp efter bara. Nej. Va? Han fastnar. Sitter han fast? Ja. Men vad är det? Ni skämtes. Där jag har. Ja. Hålla bara upp nu. Hålla på. Hålla på. Det är bra. Men lugna upp sig. Så. Ja. Släck ner raset bara. Är han nere? Ja. Vapen. Ja. Du måste komma ut och hjälpa till. Jo, jag kommer. Vapen, ja, du får springa före och sätta så ingen ser. Vi kör ner låset i sjön. I sjön, ja. Ja. Det är så grej för något. Drut låset bara. Ut med mig. Ja, här går jag här nere vid båthuset. Ja, som rent om en händelse. Så får jag höra någonting som plaskar där nere. Så jag tror ju det rent om det skulle vara en säl. Men så får jag se vår egen lille pastor där. Ja, så jag springer efter ett rep för att försöka få upp honom. Men jag får repet om honom. Så börjar han skrika som om han ville kastrera honom. Jag ser det. Han stinker! Den spyr! Akta! Hans kräks! Ja, han kräks!
Det går åt fel håll nu, säg. Det har jag läst i bladet, säg. Ja, det blir nog snart billigare att köpa i sin säd. Ja. Det är så annat för. Ja, jo, men tiderna förändras. Jag tackar Gud för vår dag som går och jag blir klokare. Ja, det gör jag med. Ja, så gör han det. Ja, jag tackar också Herren för att jag hade rätt. Ja, att jag hade rätt från allra första början. Vad menar han med det? Gör sig inte till, han begriper nog. Vadå? Att jag har fått gård upp och stå kanske? Va? Att vi har haft god avkastning under många års tid. Att vi nu mera brukar all den jord som vi behöver, eller det han menar kanske, va? Kan inte höra mer. Det är slutpredikan, begriper han det? Ja. Den lär det aldrig bli någonting med, inte. Moster! Moster! Kom ut till köket! Klara! Lotten! Klara! Lotten! Norman! Var är Norman någonstans? Ja, se, det vet inte jag. Jo, jag såg honom med bussen. Ut med Gusten. Jaha. Ja, då får jag språka med honom senare. Jaha, då lyssnar vi upp allesammans. Då är det så här att... Ja, jag har ju på senare tid fått en del bemyndigande. Som ni aldrig vet, ja, vi tar det både kommunalt och till riksdagsval. Ja, tiden räcker inte till. Ja, därför vill jag nu att vi, alla hjälps samman med jordbruket. Ja, vi måste se till jordbruket och ja, fisket och jakten. Både på land och ja, framförallt fisket, ja. Jag har aldrig hört att det kommit från någon att jakt och fisket skulle betyda något. Nu gör det. Vi måste forcera fisket. Fisket framförallt. Fisket för fiskare och jorden för jordbrukare. Ja, det har ni hört förut. Ja, men nu är det på det här viset så. Att vi måste forcera fram. Och därför så ska vi nu göra så att, ja, Rundqvist, du får ta över jordbruket. Klara, du får ta hand om kreaturen. Ja, det här är vad vi har att arbeta med nu när de andra två inte vill vara med och hjälpa till. Nej, men. Ja, det är inga män. Ja, det händer inte. Ja, men vad säger han här då? Jag säger det som står i bladet. Och det är nog rättelse. Anna-Eva. Livet är kort, det säger jag. Ja, döden kan komma över oss innan vi vet ordet av. Ja, vi kan dö idag eller imorgon eller om 10 år. Ja, det gör alldeles detsamma. Jag har ett testament här jag vill att du skriver på. Nej, men Karlsson, alldeles detsamma gör det inte mig om jag dör idag eller om 10 år. Och jag kan leva länge än. Ja, jo, men...
Jag menar ju inte att hon ska dö. Jag menar att hon kan dö. Ja, vi måste tänka på våra efterkommande. Ja, så därför så kan du göra idag, imorgon eller 10 år, så jag skriver på här nu på den sträckade linjen här sen. Vart vill han komma nu? Ja, men skriv på bara! Jag förstår inte. Anna-Eva, vi måste tänka att vi kan gå hädan. Vi måste därför tänka på våra efterkommande. Ja, det är människans första plikt, så skriv på här nu bara. Och sträcker det linjen. Ja. Jag gör det väl då. Ja. Måste ju tänka på sina efterkommande. Ja. Va? Karlsson? Jag har nyss hört en räv skrika. Ja. Det är nog dags att knäppa den. Ja. Sen får den ju se ut på sjön. Det är bättre det än att sitta här och låta lusen äta sig. Ja. Så. Lille Gusten. Vad har du nu för planer med jakt och fiske, va? Jag har inga andra planer än att knäppa en räv. Så? Ja. Och vad planer han vill laga så är det väl han som lägger den. Ja, jag menar det. Han tror det. Men se, blir det annat här sen. Det ska jag tala om för. Men nu är vi alla intresserade av vad du har för planer i framtiden, lille Gusten. Ja, nu när vi har överlåtit jordbruket på Rundqvist här och kreaturen på Klara. Ja, gården på dig. Ja, gården på honom här. Ja. Just precis. Ja, just precis. Va? Vad är det som händer? Ja, tror du inte jag vet vad du håller på och ställer till med, va? Men så, jag är lugnare nu. Ja. Lugna mig? Han har ju lurat emot. Ingen har lurat någon. Ja, du är nog både blind och död. Jag är på ena. Ja, men tid du gamla. Ja, nu lugnar vi upp oss allesammans. Titta nu på klockan här. Minuterna. Och dryga. Låt dem oss äta och dricka för att imorgon skålar vi lunch. Vilket förbannat drömmer. Är det någon som ska dö? Inte det jag i alla fall. Vad ska du ta vägen? Ut! Men kan du inte lugna dig och bli här? Lugna så här kan väl ingen bli lugn. Det luktar ju en räv. Jag har du också. Ja, med all respekt moster, men här blir ingen lugn som sagt. Ja, jag tar den lugn på mitt speciella sätt. Ja, låt dem gå allihop. Ja, så får du se hur gott det är. Ja, bara en för sig. Ja, och du med oss alla. Ja. Klara, ska du mjölka innan vi sopar upp här?
alls, sa jag. Jaha. Ja, jag får väl gå ut till laggården. Jag och Hjärt med Klara så hon inte förhäver sig på krevaturen. Så. Ja. Har Lotte sett Karlsson? Ja, han gick ut efter Klara till laggården. Jasså! Nej, det behövs inte. Ja, men ska...
Vad gör du för slag pojke? Va? Jag är inte någon pojke längre. Utan jag är bon här på Hemsö. Och du? Du är undantagsman. Det ska vi nog bli två om det säger. Ut! Vad fan hotar han? Va? Ja, inga vippen finns så. Vänta han bara tills skiftet kommer. Thank you.
ingen gudstjänst, utan vi samlas nere vid prästgårdens brygga. Inte kan vi undvara gudsordet. Ja, ni har fått dunga min spiksoppa, hör jag. Ja, du, Åbassan som är skriftlärd, du har ju kommit till botten av såpfjärningen. Ja, om 8 dagar så är det ju söndag. Och ja, så kom hit och ta kärringarna med er så ska jag dra er. Och så ska de få sig en uppborstning för ett halvt kvartal. Ska vi ta båsnaden ur brunnen nu? Ja. Vill du att jag ska göra något för gumman? Ja, det vill jag gärna, pastor. Av jord är du kommen. Jord ska du återvarda. Jesus Kristus, vår frälsare, ska uppväcka dig på den yttersta dagen. Låt dem oss stiga. Fader vår, som är i himlen, helgat varde ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himlen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som att vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo, ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. Tack, pastor. Men jag vill att Karlsson skulle få ett ord också. Det var för två, min gosse. Men det var vackert tänkt att tänka på honom.